2462 c'est 58 22 et maté 2 b c'est vux. Som i b, ni har 2. Rutan ur, så vi gör 2 steg också. Men för att börja med, då adderar vi rutan ur 7 minus s till minus s till båda led då. Adderar det. 7 minus s. Så den här är 0, så har vi rutan ur s plus 13 är lika med 2 plus 7 minus s. Tar vi kvadraten till båda, som vi har gjort i b, så har vi s plus 13 är lika med 4 plus 2 gånger 2 är 4 rutan ur 7 minus s. Adderar med 7 minus s. Då har vi om vi förenklar det, 11 minus s adderar med 4 rutan ur 7 minus s s plus 13. Då har vi minus 11 där plus s där, minus 11 där plus s där. Så har vi 2s minus, nej, 2s. Den här är 0. 2s minus 2 är det. Är lika med 4 rutan ur 7 minus s. Blev det så? 2s. Ja, precis. Och sen, vi kan ta ut 2an. Så s minus 1, det är enklare sen. Så har vi 4 rutan ur 7 minus s. Kan vi dividera med 2? Dividera med 2. Så har vi s minus 1 är lika med 2 rutan ur 7 minus s. Tar vi kvadrat till båda. Det är lite svårare kanske den här gången. Så har vi s upphöjt till 2. Subtraherar med 2s. Adderar med 1 är lika med 4 multiplicerar med 7 minus s. Så har vi s upphöjt till 2 minus 2s plus 1 är lika med 28 minus 4s. Plus 4s där, minus 28. Plus 4s där, minus 28. Så har vi s upphöjt till 2. Plus, vad blir det? 2s minus 27 är lika med 0. Den här är s, förlåt om det är krångligt. Det var det s. Jo, den här är 0, den där är 0. 27, 9 och 3. Nej, den här gången det går inte. Så har vi p är lika med 2. Nu ser jag problemet här. Därför jag såg att det skulle vara inga. Ja, det var konstigt. Ser jag här nu. Plus 2 ska vara 13 minus 11 är plus 2. Plus 2 där. Så har vi plus 1, plus 1 där, plus 1 där. Plus där, plus där. Nu kommer det lite bättre. Det ska vara 6x där. Och därmed 6s. Minus 27. 28 ju. Ja. Okej. Okay. Minus 1. 27, 9 och 3. Jo, det går bra. 9 och negativ 3. Det är negativ 27 också. Så kan jag säga redan nu. Men det får ni. Det är 6 där. Och Q är negativ 27. Och den som jag förväntar jag får är negativ 9 och 3.
Så har vi s är lika med negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur 6 dividerat med 2 i kvadrat minus negativ 27. Så har vi 3, negativ 3 plus minus roten ur den 9 plus 27. Vad blir det då? Negativ 3 plus minus, vad blir det? 36, alltså det är 6. Då har vi S av 1, S där, S av 1 är negativ 9 som jag har sagt. Och S av 2 är positiv 3, där uppe som jag har sagt. Men vi skulle testa om det går VL är lika med HL. VL, ska vi titta, roten ur, vi börjar med 9. Negativ 9 plus 13 minus där, roten ur. Negativ 9 minus, nej, positiv 7. Fel. Positiv 7 minus negativ 9. Hoppas det var det. Är lika med 2. Vad blir det här? 4? Nej. Jo, 4 roten ur 4 är 2. Minus. Den här är 16. Minus 4 är lika med negativ. Är inte lika med negativ 2. Är inte lika med 2. Ska vi prova 3? Roten ur 3 plus 13 minus 7. Minus 3. Blir det? Ja, är lika med 2. Så 16, 4, 4, roten ur är 2. Är lika med 2. Ja. Så vår root är S är lika med 3.